Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt på min kanal. På min kanal? Jajamän! Gud vad det låter här så ofta. Varför är det där då? Oj. Jag dödar dem nu. Jaha, ja. Jaja. Det var inte så mycket XP ändå. Nej, det jag behöver inte ha den, så det där det var, är ingenting som det var, jag behöver. Det var ju nästan ingenting. Har du sett alla grejer vi har fått? Ja. Har du ju inte. Det har jag. Jag var ju nere i hörnet förut. Jaså? Jajamän. Vet du vad vi också har fått? Nej. En villager mindre. Varför det? Det är för att han, det saknas en villager där. Då är den bara borta? Ja. Ja, då har han dispånat då. Han är dispånat. Han har väl inte han att bugga in i väggen. Han har bugga in i väggen, bugga in i väggen. Det här är ett... Oj. Vad gör du nu? Nej, jag har inte gjort något. Det här är vad då? Det är väldigt mycket guldsaker här i. Ja, men det är kul. Med mycket saker, ja. Tycker jag. Vi behöver inte dem till någonting. Nej, men jag tycker det är kul. Ja. Nu har jag något emellan tänderna här. Ja, vad kan det vara? Ska vi... Vad har Whippet med? Jag kan säga att det var... det var mango. Du äter godis och så har du mango mellan tänderna. Ja, men jag åt en sallad precis och det var mango i salladen. Gott folk! Glöm nu, det var räcker i sallad också. Glöm inte att lämna en fet tumme upp för Let's Play här ifall ni vill se mer av det. Vet du vad vi ska göra idag? Hör du att jag är tätt i näsan? Ja, du bara, så om sjuk. Ni vill se mer. Jag är så tätt i näsan, jag fattar inte. Alltså, det står nej, mellan jag fattar inte heller. Det står mellan att inte spela in alls. Eller spela in och låta så här. Ja, ni hör ju. Ni hör ju själva. Ja. Det där är inte roligt. Tänk mig, jag som måste lyssna på det där. Tänk jag, jag kan ju knappt... Så gott som. Oj, fan, där höll jag på. Jag kan ju knappt andas, vet du. Nej. När jag pratar så mycket som jag gör. Nej, du pratar en hel del. Hjälp till och hugg lite ved här. Varför det? Vi har massor med ved. Ja, nej. Ja, visst det. Har vi ju inte. Ja, visst det. Har vi inte. Jag har ju huggit ner hela träfarmen. Jajamän. Varför laggar det här? Därför att jag hugger ved. Jag renderar ju. Jajamän. Jag glömde. Du, vi ska i alla fall fortsätta göra klart sisthuset som vi börjar på. Eller våran lagerlokal som vi kallar det för. Lagerlokal? Oh. Våran lagerlokal. Är det därför du hugger ved? Jajamän. I kistorna. Vi behöver kistor. Kistor i mängder. Ja, det heter kistor. Kistor. Det heter kex. Nej, det heter inte kex, det heter kex. Ja, precis. Det heter kistor. Ja. Kex och kistor. Ja, nu stavas ju inte. Nu ser inte jag dig. Där är du, på utsidan. Ja. Så de som heter Christian, de heter Kistian. Kanske de stavas med CH, då blir det Kistian. Ja. Oj, nu tycker jag att du kan berätta det för deras föräldrar att de har döpt ungarna fel. De har väl inte döpt ungarna fel? Nej, det är ju prästen som har döpt dem. Om de är döpta på det sättet, ja. Hur blir man annars döpt? Jag bara döp dig. Jag döper här med dig till Kistian. Ja, och vem säger så? Det är mamma. Nej, är det väl inte? Det är det väl. Ja, och prästen kanske är en mamma. Man kanske inte behöver vara i prästhuset, eller vad kallas det för kyrkan? Prästhuset, där prästerna bor. Skit i det nu, gott folk. Nu ska vi åka och hämta. Man kan vara i en å, det har jag sett åka på TV. Åka och handla. Vi ska åka och göra... Vi ska göra massvis med kister. Kom då. Du, herregud. Varför skjuter du mot mig? Sluta nu! Sluta nu! Åh, hej! Nej! Så flyttar du jag dig? Jag flyttade mig precis i rättan tid. Jag ska... Hur mycket kister har du? Kister. Du, vet du om... Hur kister? Vet du om en sak? Nej. Ja, det om man håller lootingsvärd i handen och skjuter med pilbågen så räknas det som looting på den pilbågen. Och redan. Det var någon som skrev det i kommentarsfältet. Ja, det har bara varit så i flera år. Ja. Men du sa så här, det går inte att ha looting på pilbågen. Det gör inte det heller. Nej, men man kan använda pilbågen med looting nu. Ja, men du kan inte lägga looting på pilbågen. Nej. Och det var där du frågade. Vadå i flera år? Man har inte kunnat hålla saker i flera år. I dubbla armar. Nej, men du gör så här. Kolla. Ja. Jaha, du menar så. Så gör man. Nu lät det här också. Ja, vi går därifrån. För gör man så, då får du looting-effekten. Men kan man kan ju lika gärna bara hålla den ena handen nu när man kan hålla dubbla... Ja, ja, men så har man gjort förut. Så här liksom. Samma sak om du kastar potions i mobfarmar. Då blir det också så. Det blir det faktiskt. Ja, det är kul. Ja, men nu håller jag i alla fall mitt looting... Ja, vad sa du? Sa du precis tyst på mig? Jag tror inte jag sa någonting. Nu håller jag i alla fall... Oj.
Nu håller jag den i den handen. Så, tar vi bort. Nej, men hjälp! Nej, men hjälp! Jag har gjort lite här i det. Ja, jag såg det. Jag satte dit. Här, så bra, va? Här var den... Här var det nedrack på de här lila, eller ja, blå. På de här blå i backen. Jaha, okej. Okay, ja, väggen skulle ha stått på den. Men, vad sa du? Väggen skulle ha stått på nedracken. Ja, men nu gjorde inte vi så. Nej, du gjorde inte så. Ja. Vad då? Du vet väl inte jag? När vi byggde upp här med rött. Vem röd vägg? Ska du väl nog inte? Det var ju, fråga du, mig det var ju ditt avsnitt vi byggde röd vägg. Gösselilla. Det var det väl inte? Jo, det var det faktiskt. Kanske, jag vet faktiskt inte. Det är så länge sedan, vet du. Vet du vad? Att det är länge sedan. Och så har workbench här. Bang. Varför har vi ingen workbench här inne? Vi har inte kommit så långt än. Akta inte den där! Oh! Va? Vilken ska vi ha då? Det är någonting här under. Ta inte sönder den där. Vad är det under där då? Ja, ta inte sönder den. Vad är, vad är det under här? Nej, men du får inte titta där. Ja, nu tittar jag där. Nej, titta inte där! Ja, men du kan ju för fan inte säga titta inte där nu! Varför det? Då, för då kommer jag ju vilja kolla under den! Ja, men jag är inte mitt för att du är nyfiken. Huh. Eller? Du, nej. Kanske du tycker att det är mitt fel att nej. Du är nyfiken. Nej, jag har inte sagt. Jag har inte sagt att det är ditt fel. Jag har sagt att du får inte göra så. Nej. Okay. Vi behöver massvis med kister. Nej, det är ingenting där under. Oh. Eller? Det vet väl inte jag? Nej. Och du som inte får titta. No. Varför har du inte satt ut alla? Jag har satt ut alla. Jag har inga mer. Du missade det. Det hade jag väl inte. Jag var inte färdig. Nej, okej. Nej. Sluta bråka! Nej. Hur mycket... Många. Ja, men hur mycket blir det? Hur menar du? 3 gånger 4 12. Det är 24 per vägg. Det är 98 kister. Tror du det räcker ett tag? 98? Nu kan jag nog inte räkna. Men nu ska vi inte ha överst här också? Kom. Oj. Kommer vi inte åt det? Jo, det gör vi. 96 blir det. Vi tar överst också då. Men ska du men tak då? Nej, men det kan väl ha ett steg ovanför. Jaha, du tänker så. Du ska okej. Okay. Eller? Ja. Nej, men jag menar eftersom man ändå når upp. Nu har ju du tydligen redan bestämt här, så att då får du ju vara så. Ja, eftersom man når hela vägen. För husfridens skull, menar jag. Jajamän. Mm. Eftersom man når upp. Oh ja, du ser vad du når med dina korta små ben står och hoppar. Ja, men det är för att jag ska sätta ut dem. Ja. Jag når inte ifall jag ska in. Nej, ja. Softis! Ja. Vad fan driver du med nu? Nej, driver du med något i min? Nej, du driver med nu. Softis, vad gör du nu? Jag bara, du skiter ju ner så förbaskat. Häll inte ner vatten här. Häll inte ner. Häll kanske. Så, då går den inte. Nej, nu blir det mörkt här, ser jag. Mm, men det är för att det är natt, förstår du. Min! Där, nu är det mörkt ute. Mörkt? Mörkt. Då är det lite mörkt. Du kan vara en mörkt. Mörkt. Ska vi börja flytta in grejerna i huset här? Nu får man tänka på det. Ja, tänk på det ett par sekunder. Men jag sätter ut de sista kisterna. Ja, vill du börja sätta ut taket? Nej, det tror jag inte. Varför det? Jag tror att det blir ganska avancerat. Varför det? Vi skulle ha något snyggt tak. Ja, det är bara att göra som här. Nej, det var väl inte... Vi skulle väl inte ha ett platt tak? Du menar att vi ska ha en kupol? Ja. Varför det? För att det ska vara extra jobbigt. För att det blir det. Det är sanna mina ord. Räcker det med kister så här, eller ska vi ha på den här väggen också? Vi ska ha på den väggen också. Nej, men sluta nu. Jajamän. Menar du allvar? Jajamän. Här alltså? Jajamän. Jag tror inte att jag har så många kister. Nej, det har ju lyckligtvis inte jag heller. Lyckligtvis? Ja. Nu var mina kister slut här. Ja, mina med. Jag tog allt det vi hade. Nej, det var dagens avsnitt. Vi behöver... vi måste nästan ha item frames. Oh ja, annars går det åt skogen. Tänk vad det kommer att lagga här sen. Alla item frames. Men måste vi verkligen ha item frames då? Ja. Kan vi måste. Inte bara sätta ett block i golvet så här och så vet man vad det är här uppe? Om det är ben i den då. Ja, men då... Ja. Då ska vi spara på ben? Oj. Oj. Nu vart det fult där. Ja.
Då gör vi så här. Ja. Kolla nu. Ja. Ja. Nu bytte du pickaxer. Jajamän. Ja. Det var inte du helt beredd på. Nu är du två på dig. Det är bra ifall du dör. Blir jag med båda. Ska vi sova? Jag kommer inte dö. Ja. Nej. Vi borde flytta in. Ska vi? Ja, vi borde. Ja. Ska vi ha över 100 item frames på samma ställe? Jag vet inte om det kommer att gå. Jag tror att det är lite... Nu lät lite... Jaha, jag trodde det var i spel! Tänkte, vad satingen var det där som plaskade? Det var apelsinjuice! Varför har du sånt? Därför att det var gött. Jag hämtar hästar förresten. Jaså? Alla som var här omkring hämtar jag. Det gjorde du helt rätt i. Ja, oja. Jag har fortsatt att para de här fåren om dagen, men nu har jag slut på vete av någon anledning. Ja, då... Åh, oh, en känta båge. Power 2, den kastar jag på backen. Men vi har väl vetefarmen lite nu. Ja. Det är oförskämt lite mat man kan göra i detta spelet egentligen. Ja, det är ganska mycket mat man kan göra i det här spelet. Ja, men det blir ju så tråkigt efter en stund. Det är bröd och så är det lite köttisar. Men det är inget så här, du kan inte blanda ihop bröd och kött. Mushroom stew. Potatis. Ja, men, tårta. Du är potatis. Sån där böterätt soppa. Men varför kan man inte använda äggen till någonting? Tårta. Ja, men en typ stekt ägg eller kokt ägg eller omelett eller äggröra eller någonting. Tårta. Mm. Till exempel. Det är inte riktigt stekt ägg. Nej, jag kan kasta dem i pannan på dig. Man kan tillverka små kyllingar. Nej. Kyllingar, det är från kyllingar! Jätten. Du säger kyllingar. Nej. Du tänker på killinggänget nu. Det gör jag faktiskt inte. Ja, det gör du. Du brukar tänka på i killinggänget. Har du parat några... Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Mm. Det dog ett skelett. But why? Det varit fint i lagerlokalen. Vad hände där? Du hoppade in på sötsuggan. Gråsuggan. Lagerlokalen är vi inte klara med, för det var någon som slutade och... Det var någon som slutade hugga trä och tillverka kister där, tror jag. Men du sa så här, när jag högg trä så sa du så här, vi har trä, sa du. Mm, fast du högg ner allt ändå. Ja, hade du något trä då? Ja. Vart är den då? Ja, jag har jobbat. Kan vi plocka fram den, tror du? Jag kan plocka fram den om du jättegärna vill det. Jag vill jättegärna det. Det hade varit jättesnällt om vi kunde plocka fram den. Kolla här då. Ja, jag kollar. Gå hit. Ja. Nu har du inga byxor på dig. Nej. Det hjälper inte. Ja, men du är ju stött. Tratt, det är vad du är. Du kan vara. Mm. Du kan vara ett tratt. Ja. Ska jag göra massor med kister? Ja, eller ska jag bara göra några stycken? Gör massvis, för det behövs till hela den där sista väggen. Ja, då skyll dig själv. Jajamän. Suit yourself. Varför ska jag skylla mig själv? För att det är ditt fel. Jajamän. Att jag gör så mycket kister nu. Du, det gör ingenting. Nej. Du kan skylla på mig sen. Ja, det är bra att ha. Det är figgen. Han var väl har något finger med i spelet. Med kister? Ja. Varför det? Det är hans fel. Ja, just det. Han är inte här. Nej, just det. Då skyller man på honom. Ja, det är ditt fel. Jajamän, nu hörde du det här först. Är Skype förresten? Nej. Nej. Det är inte. Har vi startat ett nytt samtal? Ja. Jag ringde dig. Okej. Okay. Och så sa du, nu ringer du. Ja, just det. Du ringde mig. Då går jag. Har du gjort sist där? Jajamän. Ja, very, very nice. Här, du kan få. Nej, jag ska fortsätta med vägen här. Men det var ju lagerlokalen vi skulle bygga. Nej, det får du göra. Jag ska fortsätta med vägen här. Men det vill jag inte. Vill du fortsätta med vägen också? Nej. Ja, men vill du göra någonting? Ja. Vad då? Flytta portalen. Vilken portal? Den som behöver flyttas, tänkte jag. I Nether. Oh. Ja, men då går vi och gör det där, tycker jag. Jo, men visst var... Jo, det var den. Ja. Eller? Jo. Ja, men då tycker jag att vi går och gör det. Ja, men varför har du inte kommit i vägen då? Därför att jag väntar på dig. Var sån jäkla tid, tycker jag, när du håller på. Gick du precis genom portalen nu? Nej. Nej, det laggade till. Där jag placerar kister. Jag sätter ut lite gravel här så att vi ska kunna... Vart då? Gå på den nya vägen. Morsomt. Morsomt? Ja. Oj. Betyder det gillar du på norska? Morsomt? Ja. Ja, det är roligt typ. Ja, jag såg ju det. Ja. Gillar du? Det... Nej, det blir dejligt. Åh, jäklar! Jag säger det! Du är så allergisk. Mot dig.
Ja, det är bara när jag är med som du nyser. Ja. Det vet jag. Nu ska vi flytta portalen. Har vi... Jag måste hämta flinten Tinder. Nej, det heter inte så. Vad heter det då? Stil. Stilen Tinder. Det enda på YouTube som säger så, det är Jogscast. Flinten Tinder? Ja. Det är inga andra som gör det. Förutom jag tydligen. Ja, men det är för att du har tittat på dem för mycket. Fattar du la? Är du god eller? Jag har flinten 63 kister kvar. Vad fan säger Flinten Tinder? För att de säger det. Mycket verkligt. Jag har 63 kister kvar. Till övers. Jag kollade på Jogscast säkert ett år innan jag började med Minecraft typ. Jag kollade på det första året som jag, eller på de första året jag spelade. Ja, kanske inte ett år, men jag... Sen slutade jag. Jag kollade nog på ett... Sluta! Vad är det? Det brinner ju inte ens. Kom nu, går vi in i portalen. Fräste. Kom nu. Du fräste, det hörde jag. Nu ska vi flytta på portal. Flytta på portalen. Sen måste vi fixa den här vägen som går ner till stugan. Men vi måste ju ha is. Fan. Har vi inte hittat isen? Har du med dig någon sån här... Varför? Den här sten. Stone. Bricks. Nej. Jag är så tätt i näsan som faktiskt. Det här är fjantigt. Du är tätt i näsan, ja. Mm. Är så tätt. Mm. Jag är så täppt i näsan. Då måste du... Nej! Vad är det nu? Nu kommer vi komma ut på fel ställe. Ja, det kommer vi göra. Då måste vi ta oss upp på berget där och ta reda på koordinaterna till den. Nej, men du... Jo. Det måste vi visst det. Är berget långt bort då? 200 block. Nej, men du ska ju... I sidled och 150 uppåt. Kanske. Nu är du lite jobbig tycker jag. Det finns stegar. Ja, vet du vart de är stegarna då? Ja. Det vet jag. Nej, du. Ja. Om du hugger bort den portalen på din sida nu. Så kommer det komma en till här. Ja, men vi kan testa, för så var det sist gång att jag kom ju på det andra stället. Nu har jag stängt av den. Bra, då kommer jag in. Bye. Bye. Nej. Kom in på rätt ställe nu då, snälla. Ja då! Jag kommer in där uppe, softis. Jaha. Fan, har du ingen flinten Tinder? Nej. Fast vad hade det hjälpt? Då hade du kunnat tenta på din sida. Ja, jag har inget trä på mig heller, så jag kan inte ens göra den. Här på plats. Du, vad var det vi skulle... Vi ska ta reda på koordinaterna till den där portalen. På den här som jag står på? Ja. Och sen ska du gå in i Nether och, och sätta dit den på rätt plats. Nope. Då är jag så. Alltså... Vänta nu, ska vi se här. I det chatten eller något. Inte tjejet. Är det på... Är det här? Stå i portalen. Eller uppe på portalen. Jag står på portalen. Ja. Då är det... Ja. Det här är... Y är upp och ner. Ja, den det behöver du inte bry dig om. Då är jag på... Ja, skriv upp det. Vad fan, båda ändras ju. Du står still. Nej, men... Om du står still så ändras det inte, jag lovar. Minus 24-25. Jag kom i en annan portal. Åh, oh, herregud. För jag hade, när förra gången jag var här, då stängde jag av den, för nu hittade jag den andra portalen. Minus 24-25, det är alltså X. Bam! Och sen, här är... Minus 24-28. Minus 24-28. Det är så bra med oss. Vi är så trattiga. Ja, speciellt du. Du är nog mest trattig. Minus 2 ska vi skriva på också kanske. Vad är det då? Det är ju... Light level. Nej, men det är ju den här Z. Men du har ju skrivit två koordinater redan. Ja, men det var X. På vänster sida och höger sida om portalen. Nej, men det är bara en av dem du ska ha. Ja, men spelar den roll, eller? Ja. Ja, men då tar vi den första då. Minus 24-25. Vad är den vänstra sidan? Ja. Vilket håll står du och tittar åt då? Vilket väderstreck? Vart ser man det? Det står där. Jag lovar. Jag lovar! Facing... Jag tittar mot south. Syd. Ja, och då är det den vänstra som är den där koordinaten. Den vänstra är den första, ja. Den vänstra är minus 24-25. Ja. Och sen är Z är minus 2,6. 2,6? Ja, ja, just det. Det är ju nollan där, ja, just det. Minus 2,6. Varför står det så? Varför står jag mitt?
För att den exakta koordinaten är mitt emellan blocken. Ja, minus. För den räknar ju antal block. Och du är du på mitten så är du på någonting och en halv. Minus 2,5. Förstår ju inte. Det är lite avancerat där, men det, så är det. Så. Nu, här, nu är jag på väg till stegen. Bra. Vad skulle jag gå in och göra nu, sa du? Nu ska du... Ska vi pausa lite? Ja, vi tar lite paus. Ja, men då är Softis här. Då går vi rätt in i portalen igen. Eller vad ska vi göra? 24-26 står det ju här. Ja? Du har skrivit 24-25. Nej, kolla. Får du se. Ja. I portalen, ja. Ja? Ja, jag stod längst upp på portalen där uppe. Allra längst upp? Ja, på det där blocket där. Shit! Vad är det för problem? Nej, jag tyckte bara... Längst upp. Så det fanns okay, massor så det alltså 20, med våningar. Det är 24, 27. Det är 24, 26, 24, 27. Okej. Okay. Nej, 24, 26. 24, 26. 26. Då ska det vara 24, 26. Kan jag ta bort 26. Den här skiten nu eller? Ja, riv skiten. Ja, riv skiten. Oj, nu skrev jag fel. 24, 26 delat på 8. 303. 303 är 303 är. Kan vi sätta den här åt rätt håll nu? Det har varit Amen. Awesome. Det har varit awesome faktiskt. Awesome. Här. Awesome. Här. Kom då. Men kan jag få riva ner den? Men lugna dig. Okej. Väldigt humör du har. Har du PMS eller? Jag är hungrig vet du. Ja, bra. Ja, jag är inte mig själv men jag är hungrig. Matlådedags med soft. Ja, jag ska äta potatis och köttbullar. Vad sa du? Potatis och köttbullar! Med sås till. Oja. Lingonsylt. Oja. Åh, gött. Oh. Så. Ja, så trattigt vet du. Är det här rätt? Nej, men. Är du säker? Oja. Cause I'm bam, best. Bam, bam. Nej, vänta du. Det är ju tre här. Ja. Ja, precis tre. Mm. Vi får hämta mer obsidian. Om inte jag har någon på mig. Nej, det har jag inte. Nej, jag har så räcker. Var du? Jajamän. Var portalen så stor? Mm. Det var den väl inte? Jo, det var det faktiskt. Jag vet inte varför. Jaha, okej. Okay. Nu tänder vi här. Jajamän. Hoppas på det bästa. Ja. Bam! Bam! Nej, men nu låter det här också. Nej, jag slog mig. Jag kom in. I den rätta portalen alltså. Ja. Låt den rätta komma in i portalen. har du sett den? Nej. Låt den rätta komma in. Jag kollar inte på sånt. Nej, det är en film i alla fall. Oh, jag vet. Ska vi hämta lite clay när vi ändå är här? Creeper, nu sticker vi. Vad sa du? Ska vi hämta lite clay när vi ändå är här? Ja. Kan vi göra? Ja, för det behöver vi ju till... Det är natt dock. Till kisthuset. Kistlokalen. Kistian. Kistian, ja. Jajamän. Och kan vi inte kalla den för Kistian? Vi skriver en skylt utanför och skriver Kistian. Huset? Ja. Nej. Vad har du gjort här? Jag har inte gjort någonting. Man ska ju börja uppifrån. Ja då. Det här ser ju för jävligt ut. Ja, men jag började uppifrån men just nu så gräver jag mig nerifrån upp. Lite ordning och reda vill vi ju se här. Så blir det pengar på fredag. Det här, annars mår man ju dåligt om man ska leva jag i osanitärhet. Leva i nuet. Nej. Ingen jävla carpe diem hörru. Det är inte riktigt samma sak. Jävla hippie. Carpe diem betyder inte leva i nuet. Ja men nästan. Nej. Jo, det betyder fånga dagen. Jaja. Fånga dagen. Fånga dagen. Fånga duvan. Fånga duvan. Fånga duvan. Nej, man. Det var så. Vad heter det? Fånga duvan. Heter det så? Ja, det programmet ja. Gå på Discovery. Nej. Nej, det gör det Claire inte. Cartoon Network heter det. Finns det ens kvar? Jajamän. Det var någon som skrev att det faktiskt... Och där står en creeper och sida på mig. Du menar den där? Jajamän. Missa. Han var ju död. Ja, för att jag är snabbast i västern. Det är en som låter. Det är en zombie. Jag är ingen. Det är du som inte har lyst upp ordentligt. Nej, jag har ingenting att lysa med faktiskt. Nej, just det. Kolla nu. Kolla nu. Nej, fan. Kolla nu. Perfect shot. Vad sa du? Flockar du upp något där? Nej. Jo, det gjorde du visst. Träffade jag skelettet där. Vadå för någonting? Jag har inte plockat upp någonting. Ja, du visste. Kolla i inventoret så får du se. Jag gjorde precis det. Ja, då såg du inte. Vad är det jag har plockat upp då? Ja. Vad har Whipper plockat upp? Lite gunpowder. Ja, en stack facklor. Mm.
Mm. Jag hade en stark fackla på mig där. Ja, kan du lysa upp? Det kan man, ja. Du som inte har något att lysa upp med och så, tänkte jag. Jag hade det, var att jag orkade inte lysa upp. Nej, nu har du absolut ingen anledning till att ljuga. Lyver. Oj, där kom en creeper flygandes. Jajamän. Fy fan vad jag är bra på det här spelet. Nej. Jo då. Det är du ju inte. Nej. Nej, okej. Okay. Kommentar. Nej. Här är han nu! Vem? Skjut han då! Han som står och mjauar. Zombien. Zombert. Skjut han. Skjut! Bam! Vadå? Han dog inte riktigt. Nej, men kan du inte... Jag kan skjuta igen. Gör rätt från början så slipper du göra om... Nu är inte bågen tillräckligt stark. Är det inte, nej. Nej. Och det är inte mitt fel. Nej. Nej. Det är någons annans fel, såklart. Någon annans. Någon annans. Oj, vad gud vad han skjuter på mig. Har du någon clay eller? Jag håller på att lysa upp. Så vi kan bygga klart kist igen. Nu, jag håller på att lysa upp. Jaha. Vadå? Du har ju inga facklor. Jo, då har jag ju. Nej. Okej. Okay. Sorry då. Du, oj vad långt. Har du facklat upp hela vägen där? Du här är det. Jajamän. Jag är ganska bra på det. Du, här är det ju. Här är det ju. Kom du upp från det hållet? Ja. Hm. Det var att konstatera. Det var att... Hmm. Ah! Ja, det gjorde jag. Ja. Jag stegade där hela vägen. Ja. Ifall man vill gå ner. Är eller det upp. Mörka fläckar på backen, då vet jag att det inte är upplyst nämligen. Jaha, ganska... du kör så? Ah? Okej. Okay. Ja, den ganska... tekniken har jag aldrig hört talas om. Faktiskt. Mörka fläcktekniken. Vad är det för färg jag minar? Yellow? Yellow? Ay, men kanske... herregud. Va? Herregud, sa jag. Du kan vara herregud. Det här är spidern här. Han bara hoppar överallt. Spidern? Spider. Vad är det här? Är lila? Spider-Man, nej, Spider-Man. Den röda såg ut som lila på natten. Mm, det var inte lila, det var röd. Det ser ut som lila. Röd tjuv. Det ser ut som hallonisglass. Åh, fy fan vad gött. Ja, det tycker jag inte om. Här står en skeletor och bara kikar på ett. Jag tycker inte om hallon. Nej. Nej, jo, du, gubbar däremot. Du inte tycker om väldigt starkt ord. Ja, okej, okay. Jag hatar hallon för det är äckligt. Nu är äckligt väldigt starkt ord. Ja, jag kan fler starka ord om vi vill. Nej. Nej, okej. Okay. Jag bara tänkte ifall. Det har varit tillräckligt med bitterness idag. Det tycker du? Ja, ja. Nej, det... Bitterness. Lite till får du alltid plats. Nej, nej, finns det nej. Hjärterum, finns det skärterum? Ja, fast inte bitterum. Bitterum. Bitten. Ein rum bitte. Biten. Bitten. Kan vi fixa det här då? Jag är på väg. Hallå, vad menar du? Om vi bara skalar av det här lagret så blir det platt och fint här. Ja då. Jag skalar. Ja, men inte där. Nej. Vart ska jag skala då? Nu är du där ute ju. Vänta. Nu tappar du clay där på backen. Herregud, jag höll på att ramla ner här. Vad fint det blir här uppe nu när jag har ordning på det. Ordning och reda. Vi ja, måste ha en beacon. Jag du, säger det! Det skulle vi kunna göra i mitt avsnitt nästa gång. Vadå? Leta på ett sånt här ställe och ta, emellan också ta reda på ifall det fortfarande funkar. Och trycka upp en wither i taket i nether. Det tycker du, ja. Ja. Så jag hittar lite fler huvuden. Ah. Så kan vi ha en beacon här. Det hade varit underbart. Ja, underbart. Fan, såg jag precis en creeper där. Hade det varit. Var det en creepy jag såg? Kan du säga det här med mig? Vadå? Underbart. Så är kolla, det faktiskt. Kolla, trevligt det ser ut när det är så. Ja, väldigt trevligt. Här missade du den. Ja. Shit, vad långt ner det är här. Fan, vilken lust jag har att klippa till dig i ryggen, ska du veta. Jag har det. Sån lust att klippa till dig i ryggen. Gör inte det. Du vet... Jag tror att jag tålar. Ja, du vet bitarna... Eller bitarna, vad säger jag? Bitarna? Bitarna av det. Nej, inte delar. Vad heter det? Sakerna. Ja. Som du skulle tappa när du dog. Ja. Då skulle du explodera ut över halva världen. Gör inte det. Ja. Jag kommer ju att göra det någon gång, det ska du veta. Ja, kan det vara. Tycker jag vi skiter där och går hem. Fast jag tar det en annan då. Ja. Nu har jag ätit lite mer. Jag har ätit lite mer? Ja. Så att jag inte springer över till Uppsala och slår dig. Eller Sundsvall. Ja, Uppsala. Ja. Jag har aldrig varit i Uppsala. Så är lite fel där. Fan, brinner man för? Jaha, det var en pil. Det var inte jag som brann. Nej, det var... Vi måste hitta bilen. Packad is. Det skulle vi kunna göra i mitt nästa avsnitt. Gå ut på upptäckningsfärd. Ja. Och leta efter en isbion.
Ja, det... Frozen biome. Det, ja, ja, men det är ju en ice-spiked biome. Ja, måste hitta. En sån. Det har jag hittat en gång, tror jag. Vad sa du? Det har jag hittat en gång, tror jag, i min Minecraft-historia. Och då har jag sprungit en 15... Jag sprang en 50 000 block, tror jag. Ja, men det är intressant. Nej, det var ju jättetråkigt. Det tog så här 12 timmar. Oj. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte att kommentera, prenumerera. Så ses vi i nästa avsnitt på Softies kanal. Jajamän! Ha det bra nu! Hejdå! Vad gör du egentligen? Jag slösar på bilbaggen. Jajamän, det gör du faktiskt.